Blanda de övningar, kapitel 4 eller kapitel 5. Det beror på vilken matte du läser. Vi tittar på uppgift nummer 1 då. Börja med uppgift nummer 1. Vilket tal ska stå i istället för rutan? Så har vi A där, 3,5 kilometer. Ska vara i meter. Så vet vi att 3,5 kilometer är samma sak som att skriva 3,5 multiplicerar med 1 kilometer. Och vi vet att 1 kilometer är lika med 1000 meter. Så det ska vara 3,5 multiplicerar med 1000 meter. Då har vi 3500 meter. I B, 200 kvadratcentimeter i kvadratdecimeter. Så kvadratdecimeter. Så har vi, det här är exakt samma att skriva. 200 multiplicerar med 1 centimeter multiplicerar med 1 centimeter. Och det vet vi att 10 centimeter är 1 decimeter. Eller 1 centimeter är lika med 1 tiondel decimeter. Kan vi skriva det? Så har vi 200. Det blir med 1 tiondel decimeter. Det blir med 1 tiondel decimeter. Då har vi 200 dividerat med 100. Då har vi, aha, skriver jag direkt där. 2 kvadratdecimeter.